Nej, nej, så jag vet att vi kommer döda honom. 14 på Legolas båge, han har skadat 20. Ja, oh, helt vitt. Han är död. Yes, också med Clara, ifall du vill slå. Jag vet, jag tror. Nice. Och ska vi gå någonstans? Ska vi gå eller? Ja. Vi är duktiga i sikte. Tack. Vi kör. Yes. Ja, han satt där under trappen. Ja, bra. Ja, det såg du, Stixar. Ja, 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 ja.